nu gör vi så här. Att du får berätta din ärliga reaktion på mitt bus på ditt konto här på en gång nu. Jag spelar in dig bara så att du vet jag detta. Jag det gör du väl alltid. Vänta, jag måste komma till dig. Du är i, om du ringer hem är du i Dundal, va? Ja, precis. Jag får bort Dropbox här som... Men egentligen Dropbox... Jaha, Dropbox. Jag tyckte du sa droppet. Jag tänkte, vad har du gjort så du behöver dropp när du kommer här? Nej, man vill heller. Alltså. Nej, men jag fick upp Dropbox och sen så ville den flytta på sig. Nu kommer jag hem. Det är så synd att man inte kan gå in i varandras hemstall. Ja, det är lite tråkigt. Det hade varit väldigt kul. Ja... Alltså man inte kunde flytta, alltså man skulle inte kunna sälja andra saker och så, alltså inte röra någon annan grej, bara gå in bara och typ titta. Typ. Bara hallå. Det var jättekul. Okej, du sitter på din rosa nordsvensk. Ja, det gör jag. Vi vill titta på händelsen. Ja. Åh, alltså de är jättefina. Du vet ju vad jag gillar. Åh, vad Nemo inne. Ja. Nej, det kanske är Sture som tar och sätter åt henne. För jag tror att Nemo jobbar. Eller jag vet inte. Om hon jobbar. Hon är här i alla fall. Ska jag börja? Nej, men han kan ju inte stå där borta själv. Men du står ju utanför stallet för mig. Nej! Nej! Nu får jag det här på bild. Men jag är ju inne. Jag ja, men jag menar vad Nemo som kanske inte är Nemo gör här. Jaha, vad gör hon? Fy, bus. Nemo kommer få skit för det här fast det inte ens var hon. Jag tror inte det är hon. Jag tror att det kan vara någon annan. Jag vill inte kasta någon under bussen här, men jag har mina misstankar. Tankar heter. Man får vara beredd på det när man lånar ut sitt konto. Det kan hända roliga saker. När man kommer hem så bara tjo. Ja, men särskilt nu när de har gjort den här ändringen i chatten. Alltså, nej men alltså, de menar ju på att de har gjort ändringar för att skydda folk. Alltså vissa grejer är väl bra. Men folk har ju blivit bannade från chatten för att de har skrivit jättekonstiga. Alltså saker som inte på något sätt är fel. Eller är liksom konstiga eller som någon kan ta illa upp av. Bara att typ filtret bara, nej det här låter inte bra. Det var ju någon som hade skrivit typ, jag är en dvärg fast på engelska. Och blivit bannad. Ja, men jag känner det också. Alltså, hade jag varit lite kortare så hade jag kunnat räkna som dvärg. Eller jag vet inte om man ska säga dvärg eller om de säger kortväxt, men Men alltså, det är ju liksom inget fel med att vara dvärg. Nej. Men de får nog se över det där lite, tror jag. Ja, precis. Ja, det ville jag också. Sen såg jag din väska och din garderob. Nej. Då ja. Jag vet inte, fan, är det värt att byta in alla rosetter? Ja, alltså du får ju... Vänta, har jag det i väskan? Och vad ska jag förkläda? Jag har inte det i väskan. Jag har inte hästgrejerna i väskan, men alltså sadeln, tränset och schabraket tycker jag är jättefina. Och sen finns det... byxorna är jättefina också. Men tröjan, skorna och hjälmen var inte riktigt min stil. Nej, men de var inte gräsliga. Nej, okej. De var välgjorda liksom. Men hallå, du måste hämta dina hästar och så kan du komma ut i paddocken här ute. Okej. Men jag måste byta om till något mer neutralt, för nu har jag en anpassad outfit här. Det har du inte alls, den där passar på alla hästar. Den är röd och svart fiskig. Ja, okay. Och just det, jag gjorde en outfit till dig också. Det var den första jag gjorde, sen kände jag att jag orkade inte mer. Nej, jag förstår det. Alltså, jag tycker heller inte det är kul, kan jag säga. Åh, han är ju så... Nu tar jag... Ta en häst och kom ut i paddocken och säg vad du tycker om den och namnet. För jag tror att folk är lite nyfikna på vad du tyckte om vad jag gjorde mot dig. Ja. Jag tror inte att... alltså vissa förstod inte riktigt att jag hade fått tillåtelse att göra det här. Va? Så de bara, blev fiskig arg på dig? Jag bara, nej, hoppas jag inte. Fastän jag försökte lura dig både med att jag hade köpt 17 hästar och allt vad det var. Ja, och den gamla raben. Ja, men du skrev bara... För att jag frågade fiskig så här... eller hon skrev att jag fick göra vad jag ville och jag bara, får jag köpa hästar? Tror jag det var något sånt jag skrev. Och hon bara, ja, du får köpa vilket du vill typ. Men så skrev hon att hon väldigt gärna ville ha den gulbruna kondomaren och den vita araben. Hon skrev inte vilken vit arab. Nej. Så jag tog en bild och skickade på den gamla vita araben. Vad ska han heta? Men jag fattade ju vad du menade. Vad tycker du om den här hästen? Vad döpte jag den här till? Det har jag glömt. Starboy. Just det. Starboy. Jag kommer byta man på honom. Ja.
Och jag tycker han absolut inte är en havflingel. Så jag tror han faktiskt passar som något annat. Alltså jag tänker kanske han är nästan lite islandshästaktig. Jag skulle nog mer säga typ Welsh cob, alltså typ en grövre Welsh, fast det ser ju ganska smäcker ut, men alltså kan du sluta ge mig magsjuka, tänkte jag säga. Och sjuka, men stå någonstans till jag ser dig. Där. Ja, men... Det blir bra. Vad tycker du om hästen och namnet och allt? Jag älskar namnet. Jag älskar namnet. Jag tycker hästen är väldigt bra. Jag hade nog inte köpt den själv, men jag gillar den nu när den står här. Mm. Så tycker jag den är fin faktiskt. Men mycket är för att jag störde mig på namnet som man fick. Dellinger. Vad fan är det för jävla namn liksom? Ja, det låter lite konstigt. Men alltså den är ju väldigt, väldigt fin. Jag kommer dock byta man på den, för jag har lite svårt för den här jättefina. Jag vill inte byta man på någon av dina hästar, för jag visste inte vad du tyckte att de passar i eller så här. Så då kände jag att först så lägger jag 19 Star Coins på att byta, och sen så ska du byta igen. Då blir det liksom, alltså det blir bara onödigt. Men grejen är, jag har inte någon haflinge med originalmanen. Jag har svårt för den, för den blir så överdrivet stor liksom. Den blir så väldigt puffig. Det blir så hans frisyr av det. Jag bara, nu tar vi lite lugnt här, va? Pudelhäst! Ja, och jag har lite svårt för pudelhästar. Jag gillar ju faktiskt den här kort. Den här nästan hoppfrillan gillar jag. Typ den som jag har på min Connemara här, tror jag, är det hon syftar på. Om du har den här korta, ja. Så. Ja. Men grejen är att när man har det på haflingen så blir det ett hål i halsen. Typ, den har fått jag skulle vilja att den här korta manen gick att ha på bara en sida. Och att den skulle vara mer rak. Alltså inte helt rak och tjock, utan rak och tunn. Men det här är väldigt fint också. Nästa häst, Fiski. Vänta, jag byter man. Ta vilken du vill. Men vad, går du till frisören nu mitt i vår inspelning? Ja, det gör. Fiski. Men, den här får bli. Den brukar bli. Okej. Okay. Alltså, jag tror väl att det är ditt akvarium jag hör i bakgrunden, va? Ja, jag sitter inte och kissar i Holland. Det, alltså, jag menar, visst att vi är rätt öppna med varandra eller så, men nu tänkte jag ju spela in en video här och... Bra, titta, kolla här. Titta, vad ska du visa? Alltså den är så mycket, det är så mycket häst med den här manen, eller hur? Jag tycker det. Alltså det skulle ju vara lättare om du stod still. Jag kunde visa in action. Okej, jag står still, kolla. Ja, alltså man ser mer av hästen nu. Nu ser man ju halsen och de fina teckningarna. Titta, liksom. Titta en fjäril. Men titta, ja. Ja, men jag tittar på det också. Men titta på min hästman, hur fin är inte den här? Jag vet, det är den där manen jag älskar. Nästa häst. Okej, nästa häst. Alltså du vet att du kan gå in här, va? Nej. Det visste jag inte. Ja, men gå inte tillbaks nu, gå in i stället. Händer ingenting? Jo, men tryck en gång till. Du har lurat mig. Nej, tryck en gång till. Men jag tryckte fyra gånger nu. Här, kom igen. Nej, men titta. Du lurar mig. Gick det inte? Men jag kunde ju gå in där när jag bodde här. Men jag har ju inte mitt hemstall här och jag vill inte ha det heller. För att jag gillar mitt flippinta. Ja, men här, kom in. Okej, ja. Lura mig. Alltså, varför är jag så nära hästen? Jag trodde inte jag hade... Så, det där känns bättre. Alltså den där hästen är så söt. Jag orkar inte, nu står han och sover. Nej, nu är han vaken och tittar på fjärilen. Fjärilen flög in. Alltså jag har på riktigt glömt vilken häst jag döpte till vad. För att jag satt och tittade på alla dina hästar först och främst. För att jag inte ville köpa någon häst du redan ägde. För det kändes ju lite ovärt. Det hade ju varit jobbigt. Och sen satt jag och kollade igenom alla dina namn. Och jag bara, åh, det här namnet är fint. Och det här namnet. Och sen så hade jag typ 10 namn. Jag bara, nej, men så många hästar kan jag inte köpa åt henne. Det är sjukt fint. Jag har spanat på den sen den kom. Sen så har det bara pluppat upp nya hästar och det har blivit att man inte har liksom kommit sig för att köpa den. Nej. Men jag älskar den här. Vad heter den här? Honeydew. Honeydew. Alltså den är väldigt söt. Jag köpte en islandshäst som har samma namn. Oh, är det Isabellen eller? Isabelle Schack, tror jag. Ja. Jag tror, jo men det är det nog. Ja, men det känns ju så, för den har en vit fläck på halsen. Ja, det är lite av en collie. Ja, man bara, det brukar inte ha häst. Nästa häst! Nästa häst! Det är jättebra sen, för om jag köper en ny häst, eller jag ska ju köpa en ny häst, för att jag la upp så här, ja men jag gjorde en video typ, vilken häst ska jag köpa?
Mm. Och sen la jag upp flera olika förslag och jag har fått jättemånga kommentarer, så jag är jätteglad över det. Så jag ska kolla sen, alltså jag ska räkna vem som har flest röster, tänker jag. Men jag vill vänta med det och se om det kommer nya hästar imorgon. För det känns som att det borde vara dags för det. För att det var ett tag sedan det kom nya liksom. Och då känns det bara så onödigt om jag köper en häst som, alltså visst, om jag har tittat på tycker jag är fina, det är ju hästar jag vill ha. Men tänk om jag köper en häst nu och så kommer det en ny som är liksom helt så här amazing. Och så vill jag ha det. Och så har jag redan köpt det, så måste jag levla den först. Då kommer jag bara vara jätteolycklig. För att jag måste vänta. Åh, vad har jag döpt den här? Åh, men det är Hillion. Det är Hillion. Eller Hillilillion. Det här känns som, vadå? Vad skulle du säga? Det här känns som en ny dressyrhäst faktiskt. Ja, men jag tycker det. Alltså, den ser väldigt sportig ut. Han har ju lite av en ankstjärt. Så du får ju träna lite med honom. Ja. Alltså träna upp ryggmusklerna och rumpan på honom. Till exempel... Men jag kan börja ställa upp i dressyren igen. Ja. Med den här. Ja. Alltså jag tycker den är så fin. Den är liksom glansig utan att vara... Se plastig ut liksom. Den ser bara välryktad ut. Nu får du stå still. Stopp. Jag tycker de ser lilla ut. Ja, men... Jag vill kunna titta på dig. Alltså jag gillar att han har två stycken strumpor. Eller, ja. Ja, precis. Att de har lite så här olika tecken. Inte hela strumpor, men ja. Är det en hovspricka? Nej, men va? Har du inte en hovspricka? Ja. Ja, men gud, jag ser den. Där är den. Har du en fucking hovspricka? Det kan vi inte rita. Nej. Ja. Nästa häst. Det var så kul att bara kunna köpa hästar och ge namn till dem utan att veta att jag behövde ha massor av hästar olämnade. Jag bara, ha! Jag var helt vild. Ja, jag får kanske tigga lite hjälp och lämna ibland. Ja då. Nu ska vi se. Jag kan hjälpa. Jag ska ta... Oh, men det jag skulle komma fram till innan var att jag kommer ju köpa en häst och vi kan ju levla tillsammans. Och då är det ju jättebra för min del att du har hästar att levla. För det händer ofta att folk liksom bara, men jag har inget att levla. Jag bara, men du kan springa med ändå. Ja, nej, det är tråkigt. Men jag förstår det. Alltså, det är inte, det känns liksom inte meningsfullt att springa runt utan att få något för det. Alltså visst, man får ju chillings. Men det är alltid roligare att åstadkomma någonting. Ja. Alltså den här. It's my dream. Vad döpte jag den till då? Det är Bluebell. Ja. Jag döpte ju den efter... vänta, jag måste bara googla nu så att jag inte sitter och ljuger. Blå klocka. Ja, men visst är det det. Det är en klocka. Eller en klocka, en blomma. Ja, men det är en blå klocka. Det är en blomma. Det är en vårblomma till och med, tror jag. Visst är det? Jag ska kolla. En som inte står här och ljuger. Jo. Blå klocka. Klockhyacint. Engelsk klockhyacint är en växtart i familjen sparrisväxter. Okej. Okay. Ja, men det ser typ ut som en blåklocka. Alltså, alltså de svenska blåklockorna brukar ju vara typ tjockare och mindre. Alltså de jag har sett. Eller så. De jag tänker på när jag tänker på blåklocka är tjockare och mindre. Men jag tror att det här är någon variant. Sökte du på Bluebell? Ja. Ja, jag måste... För jag sökte på blåklocka och då var det ju våran. Men jag... Ja. Men jag blev lite ledsen över att det är ett E i slutet på Bell. För det trodde inte jag att det var. Men alltså så att du... Ja. Ja, det här ser ut som en annan. Ja. Nu var ju inte den här hästen blå eller så, men jag tyckte att det passade. Ja, men det passade. Jag gillar blommorna. Vill du veta något roligt? Mm-hmm. Oj, en fjäril. Nej. Ja, men det var fjäril. Men de är fina. Ja. I Warhaven så har jag faktiskt tema på mina Legendary Arabians. Och det är blommor. Åh, det visste inte jag. Nej. Jag hade ingen aning. Jag har en magnolia, en fuchsia och en dahlia. Och en pandahäst. Och en pandahäst, va? Var du med dig? Har du aldrig sett en pandahäst? Okej, okay, nästa häst! Ingen stress eller så, men nästa häst! Fort ska det gå! Vart är spolarna? Nej. Nej, ja men... Vi vill använda spolar om man gör det snällt. Oj, vad mycket hästar det var här igång nu. Och nu är det sista. Oh, jag blev jätteförvånad när jag gick in i ditt hemstall och du inte hade utökat till max antal stallplatser. Har jag inte det? Nej, jag bara, what? Vad är det? Du har fler hästar än vad jag har, tror jag. Jag har väl inte tänkt på att det kanske
Jag ser ingen poäng med det för att jag brukar ju bara rida några gånger liksom. Jag fick frågan ifall jag ersatte dig med Starcoin som jag gjorde av med. What? Nej. Nej, det gjorde jag inte. Nej. Jag bara tog dem. Ja, vilken dålig kompis. Nej, men jag sa, åt, jag sa faktiskt åt Janne att hon fick göra precis vad hon ville. Och jag hade fyllt på med, eller jag har fått påfyllning med Starcoins. Och då, ja, så det var bara koppa. I princip. Lejonkungen. Ja! Fin den är jättefin. Ja, alltså ja. Den är väldigt lila den här med. Ja, den är fast den stör inte tycker inte jag. Alltså att nej, det är lila utan jag tycker den ser bra ut. Den ser så himla snäll ut. Ja, jag skulle vilja testa byta man på den här. Se hur det känns. Eller nej, nej kanske pass, den passar nog så här bättre faktiskt. Men den här tycker jag är en fin tjock man. Ja, den här ser inte mycket, liksom. Alltså den ser ut som att den är så byggd på höjden liksom så den ser bara ja. Poof ut. Ja. Det här är inte så mycket poof utan mer fluff. Nej, nej, precis. Det ser inte ut som man har fönat hästen i 45 minuter liksom. Jag har sett han vill fast när jag står här. Varför det, kommer det upp en text om att jag är Dandol? Jag vet det, jag gick hit liksom. Men häst, sluta skaka på dig. Kan du bara vara söt på bild, häst? Nej, men nu ska han klia sig istället. Men vad gör du? Du kan inte gå iväg nu. Jag ska ta bild här. Jaha, okej, sorry. Du vill på din rumpa. Så Fisky, vad hade du hoppats på att jag hade köpt prästar när du fick se vad jag hade gjort? Ja men jag är jättenöjd med hästköpen. Är det någon du hade velat ha som du inte fick? Nej det tror jag inte. Nej, inga jag kommer på sådär. Så vad tycker du om mitt påhitt? Det var jättekul och vi kommer garanterat göra det här flera gånger. För det är så roligt och för man har ingen aning om vad man får. Och så bara bam, fem nya hästar i stallet så bara, alltså, med, vad... med nya namn och allting. Det blir ju skitkul. Det blir som en ny liksom ja. Hur hade du reagerat om jag faktiskt hade köpt 17 hästar till dig? Jag hade ju inte blivit sur på det. För jag sa ju faktiskt att jag får göra vad du vill. Men jag hade nog bett om hjälp att levla alla fall. Ja men det hade du fått. Ja annars hade det nog. Jag hade ju inte haft något emot att ha 17 nya hästar. Det är just levlingen som blir jobbig. Nu är det ju fortfarande hanterbart liksom. Jag funderade på att byta namn på andra hästar du hade istället för. Så jag tänkte att det däremot hade jag inte velat. På mina namn. Och vissa av dem är ju de här buggnamnen eller vad man ska säga. Det är ju ingen buggens. Det är ju, ja. Ja, men det går ju inte att göra längre. Nej, tyvärr. Tyvärr, men man kunde ju byta språk och då kunde man få lite roligare namn. Men ja. Så kul får man inte ha det. Nej, man får ta roligt. Nej, jag hoppas faktiskt att de lägger in lite nya namnalternativ. För alltså nu börjar det bli svårt. Ja. Jag vet att det finns ju de som äger alla hästar som finns i spelet. Wow. Och jag kan inte förstå hur de ska kunna sitta och hitta nya namn som de tycker är fina liksom eller så. Visst alla tycker väl att olika namn är fina men jag har jättesvårt att hitta namn. Ja, det börjar bli klurigt. Jag har faktiskt sett ett dokument på min mobil där jag skriver upp namn när jag kommer jag har så dem. Också. Bara för att man... Det var ju därifrån jag tog de här namnen nu. Det var därför det gick så fort att hitta namn. Det var inte så att jag var smart utan jag fuskade. Men då fick jag ju några av dina gold nuggets. Jag har flera. Men ja. Namngivning är ju en vetenskap i sig. Ja, ska vi kanske avsluta den här videon nu? Men nu vet alla att Fiske inte är vansinnig på mig. Nej. För det jag gjorde. Jag har inte betalat henne för att inte varg. Nej. Man vet aldrig att jag är en hemsk människa som hackar ditt konto och köper hästar åt dig. Men gud. Ja, nej, jag är inte hackad. Jag gav henne mina inloggningsuppgifter och fria tyglar och bara hit på något kul! Tills jag kommer hem, för jag var borta hela helgen och det är alltid roligt att komma hon hem. Har varit borta så länge och jag har saknat henne jättemycket och hon var borta evigheters evigheter. Jag var borta så länge. Men det var jag faktiskt, så det är ganska bra att vara hemma igen. Ska vi säga nu vad vi tror kommer i uppdateringen imorgon innan vi avslutar? Jag tror det är någon story-uppdateringen. Tror du det? Ja, det tror jag. För att de är on a roll med dem nu. Ja, verkligen. Jag hoppas på att det är nya hästar. Och jag hoppas på att det är en större garderob. Alltså jag hoppas verkligen, verkligen. Det gör jag varje gång. Men alltså nu börjar det bli... Alltså, det är kaos nu. Vi behöver mer plats.
Japp, jag ska in och bränna lite kläder när vi är klara här. Så... Jag kan hjälpa dig att kolla upp det som du inte kan köpa igen. Det vore snällt. Sen hoppas jag att det kommer mera... Alltså att man kan byta in fler saker till hon... Vad heter hon? Saffi, va? Hon som har bytt... Nej, du har ju inte gjort det. Jag har ju gjort det åt dig. Du har gjort det åt mig. Jag har ingen aning. Jag har hämtat alla rosetter förutom de som har kommit idag till dig. Åh, vad snällt. Men jag hoppas att man kan byta in så att man får kanske benlindor till hästen. För att när man har bytt in så att man får sadeln så verkar det inte som att det går att byta in mer. Så jag vill att man ska kunna få benlindor. Och kanske något så här, typ örhängen kanske nu när man kan ha det. Oh. Och sen man- och svansrosett till hästen och men lite sådana grejer. Så jag har sparat mina rosetter som jag har över, så jag hoppas att det kommer något med dem. Men nya hästar, större garderob och mer rosettinbytningar. Inbyten. Hoppet vägrar dö på, efter en större garderob. Ja, alltså, ja, det kommer vara det här som står i mitt testamente. Eller på min gravsten bara, om hon ändå hade fått en större garderob. Hon ja. Bor med frustration. Så. Nej, jag blir gud för hemskt. Så ja, det är vad vi hoppas på och vill ha imorgon. Yes. Så då säger vi hej då här nu då. Ja, tack. Adjö. Hej då.